Jag tänkte att jag skulle göra i ordning den här entrén framför min lägenhet idag för att jag ska göra den lite mer julig. Det har ju varit lite hösttema med ljung och grejer och ljungen ska få stå kvar, men jag tänkte att jag skulle piffa upp den lite, och vad är inte bättre än att du får följa med på detta då. Så det ska komma upp lite ljusslingor, granris och annat, så får vi se om vi får någon lite julkänsla i den här entrén och krukorna som är här bakom mig. Om du och jag inte känner varandra så heter jag Lovisa och jag har den här kanalen Glädjens odling, där jag pratar om odling i zon 5 i Sverige. Och det första jag tänkte att jag skulle göra är att jag ska byta batteri i mitt ljus här som jag haft på i en av lyktorna. Så det här ljuset är ett sånt ljus som känner av när det blir mörkt, så börjar den lysa där. Så den funkar jättebra i en ljuslykta förra året, och sen så har jag köpt två stycken till då som är såna här vanliga ljus som är för utomhusbruk då. Det är ju det som är så himla viktigt. Och de här är inte ljuskänsliga utan de går på timer, så de får jag sätta igång sen när det börjar bli mörkt ute så de börjar lysa. Och sen tänkte jag, den här växten, den är ju inte så mycket att titta på just nu, så jag tänkte att jag skulle sätta ner en gran i den här krukan, så får det bli själva fokuspunkten nu på vintern. Binda fast den här i, tänkte jag. Ja, varför inte? Perfekt. Och de här idéerna till att göra julfint här vid trappen, det har jag fått i Readly-appen. Och den har jag ju tipsat om tidigare på min kanal. Readly är ju alltså en digital nyhets- och tidningsapp som du prenumererar på. Och så kan du titta på en massa olika tidningar som du har intresse av, och tidskrifter också då. Och det är framförallt därför som jag har Readly-appen, för att använda mig av de här tidskrifterna som finns. Till exempel Allt om trädgård eller Allers trädgård. Och andra tidningar. Det som är bra med Readly-appen är ju då att man kan bokmärka vissa artiklar. Och det är det som jag har gjort här till den här julinspirationen. Så jag har både artiklar ifrån det här året i de tidningar som har kommit ut. Men också från förra året, så att jag kan få lite inspiration till när jag ska göra i ordning min entré här då. Så det som är fördelen är ju då både att man kan bokmärka artiklar som jag sen kan gå tillbaka till, för att det är lätt att hitta dem sen då. Och så kan man då ha tillgång till tidigare års artiklar som inte alltid är så lätta att hitta annars när man letar efter tidskrifter. Och just nu finns det ett erbjudande i länken som jag lägger under videobeskrivningen här, där du kan få prova på den här Readly-appen. Då får du prova i 6 veckor för bara 9 kronor. Och sen så kan du avsluta den här prenumerationen när du vill. Så det finns ingen bindningstid eller så. Så det här kan ju vara ett tips att skaffa den här till dig själv nu när det börjar bli december, januari, februari. Kanske en julklapp för 9 kronor till dig själv helt enkelt. Där du kan mysa med de här olika tidningarna som du kan få tips och idéer kring nästa års odling. Och det är ju här jag har fått tipset om att sätta dit en liten julgran utanför då, ifrån en av de här artiklarna som jag har bokmärkt. Så det här tycker jag var ett väldigt fint tips. Nu ska vi se om vi kan få till lite mer julkänsla här med lite ris då. Ljungen och detta får alltså vara kvar. Den här lilla tomten har fått vara med i många år. Och mellan olika flyttar också, men den får passa på att hålla mig i sällskap här i den här lägenheten också. Det är en fördel att ha satt i kontakten och kollat så att det verkligen lyser här innan man börjar snuttra in den här linan. Så, nu har jag snuttrat med den där ljusslingan. Men jag tänkte jag skulle ha en här ute också, vid krukorna. Jag tänkte att jag skulle
lägga på lite ris här också i den här krukan. För här har rådjuret varit fram och ätit upp banroten. Så den ser ju inte jätterolig ut här. Så då kan det ju vara finare att dekorera med lite ris istället. Och sen så ska jag fixa en grej, men den här ska jag ju ha inomhus då. Men här såg jag också en massa pyssel i de här artiklarna om vad man kan göra med hyacinter. Det är ju så fina tips man kan få. Och om man är känslig mot hyacinter så funkar det bättre med de vita. Jag är ganska känslig mot de här blåa, men de vita är bättre då när man är allergisk. Jag vill inte att mossan ska vara så värst ren, utan jag vill ha den så här ganska ruff med liksom blad och olika skogsinslag kan man säga. Vi ska se, vi har en sån här vi kan sätta dit. Så där. Så kan man se den ifrån alla håll här på bordet liksom när man har den. Så släng inte de här dekorationerna när du får julgrupper och sånt, utan samla dem så du kan ha dem tillsammans sen. Så den här ska in på bordet, matbordet. Och sen är jag faktiskt färdig. Jag kommer klippa till när det lyser här på kvällen sen då. Så att du får se lite hur det blev med den här julbelysningen och när de här små ljusen också lyser. Glöm inte att använda det här erbjudandet då, alltså tryck på länken här i videobeskrivningen så kan du alltså prova på den här appen Readly i 6 veckor för bara 9 kronor och avsluta när du vill.